Det blir en jättekamp här om Andreas ska hålla undan för Kim. Om Kim kommer i samma fart som han hade på sista sträckan så kommer det bli svårt för Andreas. Men Andreas som leder, Andreas har inte många meter kvar, han kommer in sista hoppet och Kim kommer på slutet, men Kim tar inte det här. Och på tredje plats så är det 163, det är nu Sturesson Ängelholm som tar den platsen.